dagen. Åh, oh, Special Forces var fucking rikt. Jag tror inte att jag var i Special Forces. Jag var i det förut, men vi båda är Brotherhood of Shadow. Ja. Fuck yeah, jag förlorade! Jag hette det. Det är att det inte var 39 jag hette, va? Jag vet, det var därför jag tog 39. Så jag tänkte du hade tagit dit. Jaha, jag hittar bara Sedentary Cowboy på min dörr här. Nå. Fan vad gay. Vadå fan vad gay? Det är från min YouTube-kanal. Best content, ja. Din favoritkanal. Hur fan kan det vara ett gay-namn? Inget gay-namn, Kasper. Det är bara gay-content. Jag spånade någonstans. I don't see. Jo. Fan, sorry to break it to you, but I don't believe you. Jag får min cursor på skärmen. Jag får min cursor. Kaffes skallar! Kaffes skallar! Nej, jag har det inte! Kaffes skallar! Det är mitt nya namn på Discord. Kaffeskallia. Gräslög. Kaffeskallia. Måste du ha Kalles här? Nu måste du typ ha såhär någon mimad bild med Kalles Kalles-bild. Kalles Kalles-bild. Kalles Kalles. Kalles Kalikar. Nej, fan. Jag tycker synd om det. Kaffes Kalia. Kaffes Kalika. Kaffes Kalika. Aj, aj, min mage. Min mage. Oh my god. Åh, Kaffes Kalia. Karres Karius. Oh my god. Vad kommer det? Kaffeskalig. Nej, jag kommer spy på dig. Fan, sa jag fel på det? De är svenska som finns. Kalles Kaviar. Och kaffe. Kalles Karius. Fan ska jag dricka hallonsoda. Jag ska finna dig. Kalles Karius. Kaviskaljar. Barsevrige. Kaviskaljes. Synd om dig. Oh my god.
Okej, okay. Det jag försökte säga hela tiden var att alla de där Kalles kaviar... Vad fan vet jag nu? Kolla. Alla de där Kalles kaviar... Vad fuck är stulna från Greta? Fuck är Grekland? Lugna dem från Grekland? Ja! Alltså, vad fan? Jag tog dem från hotellet. Fucking kammeskarius. Varför inte du den? Risk kaviar. Kalles god. What the fuck. Ja, det är ju kaviar. Jag vill checka på att det är karreskarius.